Ja, jag heter Rickard Nordmark och är 46 år. Bor i en by som heter Bonan utanför Skellefteå i Västerbotten. Därmed har jag min fru och mina tre barn. Jobbar till vardags som projektledare på ett installationsföretag. Jag var med om en högspänningsolycka i ett ställverk. Och brände mig så illa på armen att jag var tvungen att amputera. Då. Och efter det så ställde jag väl in mig ganska snabbt att få leva med protes. Och blev då erbjuden en vanlig traditionell hylsprotes. Som jag aldrig riktigt var nöjd med. Den passade ju dåligt och funktionerna var inte så bra. Och började då leta efter andra lösningar. Tänkte måste ju finnas någonting bättre. Och kom ju då i kontakt med Max här på Chalmers. Som då berättade om det här med osseointegrering och hur det fungerar. Och tänkte att det verkar ju vara grejen. Och på den vägen är det. Så då, det har ju förändrat mitt liv väldigt mycket. Jag har ju alltid varit väldigt aktiv. Och den stora förändringen som de närmaste i min omgivning sa åt mig liksom just när det hände var att jag måste ju bara acceptera att saker och ting får ta längre tid att göra. Och det har väl varit den mentala biten. Sen har det där blivit lite grann som en sporre för mig. Vi håller på mycket med bilar och motorer och skruvar och har vi alltid gjort. Och går någon av mina kompisar bet på någonting så då ser jag mig fan på att jag ska klara det. Alltså, man måste utmana sig för att hitta lösningarna. För det går. Så är det. Den stora förlusten, det är också en sån grej som man pratar om ofta. Ja, men hur känns det att bli utan en hand? Hur tänkte du då? Men jag brukar säga att handen är inget problem. Handen går att ersätta. Den man saknar armbågen. Och där får man ofta motfrågan, hur då? Jag brukar säga, tänk på vad du gör med din armbåge på en dag. Det är där begränsningarna sitter. Lyft och drag. Det är svårt att beskriva. Nu, det är ju en del av min vardag. Jag använder ju protesen från det jag vaknar tills jag går och lägger mig. Så för mig är det ju som naturligt. Det är inget jag tänker på egentligen. Och jag brukar säga så här att med en traditionell hylsprotes så då bär du en protes, det är ett hjälpmedel. Med osseointegreringen då blir hjälpmedlet en del av dig. Du känner inte att du bär protesen utan den är dig. Det har ju blivit en stor förändring.